Hej och välkommen ska ni vara till en helt ny video här på kanalen. Hej Ficken! Hej Pradadada! Jag satt i en sekund och tänkte, vad är det för inställningar jag har? Jag måste kolla. Vad är det för spel jag spelar? Ja, det är Fortnite. Det är Fortnite, gott folk. Men det var bra inställningar. Jag trodde bara det var så kaos ut. Okej. Okay. Är du redo för det här? Jag är redo för det. Är du redo på riktigt alltså? Ja. Du ska ju dö. Ja, just det. Du skulle vinna idag, sa du. Ja, det har jag sagt. Hur tycker du att... Hur det går? Jag slår en noll. Det går så där. Du har byggt ett litet fort, så jag. Ja, det. Det var fint. Bara visa. Här är jag, tänkte jag säga. Ja, jag ser dig. Eller jag vet inte, jag ser inte dig kanske, men... Jag ser vart du är någonstans i alla fall. Ja, det är bra. Du är välkommen hit när du vill. Jag har varit hit. Du får ju du får skicka en location. Längst bort. Längst bort alltså, okej. Okay. Här, jag sätter upp ett litet paket här. Gör det du. Men vad fan. Där kan man gå in. Ja. De här paketen är lite konstiga kan jag tycka. Varför då? Därför de kommer inte riktigt där man... Där man slänger ut dem. Ibland. Nu gjorde de visserligen det, men det är inte alltid det blir så. Nu hör jag dig. Nu hör du mig? Jag hör dig. Hur kan du höra mig när jag glider med en ballong? Pup! Ballongen hörs. Jaha! Hur då? Ja, men... Hur låter en ballong? Förklara det för mig. Swoosh! Swoosh! Hörs du låter den? Du ska få swooshers i truten. Ursäkta? Ja, du hörde vad jag sa. Väldigt otrevligt, faktiskt. Låtsas inte som om du inte har satt i din hörapparat. Swoosh! Shush! Hej! Oj, den var hög. Aj. Ofta. Ah! Aj. Oj. Ja. Sluta med det där. Aj, fan också. Jag ska ju dricka ju. Jag gör det du. My god. Oh, my man. Vad fan är det där för vapen? Även där. Det var inte roligt. Aj! Fan vad seg jag är då! Ja, lite seg. Fiskhål! Fisktratsbarn! Varför använder jag ens de här jävla ballongerna? Värdelösa. Jag vet inte varför de använder ballongerna faktiskt. De är ganska värdelösa. Små ass. Värdelösa små as. Mm. Och värdelöst litet as. Du sa att du skulle vinna idag. Ja, jag spelar nu 3-0. Ja, det ser inte så ljust ut i alla fall. Han är du fortfarande kvar där uppe? Fortfarande. Harry Potter! Följ med Malfroig. Den där du! Den måste ha snekit dig! Din lilla affeltruck! Mitt huvud som är så litet! Och pop! Du träffade mig där! Pop! Hur? Pop! Jag står still där så du får träffa mig lite där. Ett headshot så är jag död! Just saying. Ett headshot så är jag död. Vad fan är det för vapen du har då? Ja, jag har lite av varje faktiskt. Det har du, ja. Ja. Lite vart. Jag hade en thermal. Mhm. Jag har en sniper. Mhm. Jag har en shootgun. En shootgun? Och så har jag en... Är det du som är shootgunnare? Ja, ja. Oj. Det är jag som är shootgunnare. Sen har jag en silenced SMG. Som jag gärna vill bli av med. Frågan är om man ska vadå? Jag bara tänker. Jag har ju ändrat min inställning lite, så jag har ju bättre, jag har mer sens, om man säger så. Kan man säga så? Mer sens. You're so sensitive. Jag har mer sens på musen nu. Mm-hmm. Bara för att jag ska kunna bygga bättre. Inte för att det hjälper. Åh!
Goddammit! Oopsie. Nej. Denied. Denied! Och så fek det! Ursäkta? Kommer det här med jävla exploduttar och hålla på? Jag vill ju inte dö, eller? Nej, du, jag ska visa dig ett annat om döden. Oj. Det var lite hotfullt faktiskt. Ja, det var det faktiskt. Jag har berättat för dig om döden. Jag rogade nästan där, Viggy. Ja, jag vet. Du sköt med min sniper. Mhm. Haha. Question is, Mr. Where did you go? Where did you go? Ja, du står ju där och hittar dig. Don't hurt me. Ja. Då vill jag och tjugga då. Jag får full. Använder du tjugga nu? Ja, det gör jag faktiskt. Ja, vad skulle du inte göra? Glug, glug, glug. Where are you at, son? Min point of entry varje gång, typ. Nej, det där var inte meningen. Alltså, det där var inte meningen. Undrar hur långt de här når. Det gick över. Åh, oh, tack. Den träffar berget tillbaka sidan på mig. Den där gick över. Nej, den är för kort. Den där är nästan perfekt att träffa mig i huvudet. Åh, det glädjer mitt huvud. Jag står still här och bara är. Nej! Du sköt alldeles för kort nu. Jag sköt in i väggen. Det är jättedumt. Ja, det är inte så bra alls faktiskt. Då tänker jag att du tog lite skada av det. Då kan jag stressa dig lite så här. Time to die, Senor Whippet! Senor Whippet! Ja, jag förstår att du vill det, men jag vet inte... Jag är en boxing med Chris Whippet! Nej! Sluta nu! Stop it, man! Ja, jag var lite nervös här. Jaså? Hade jag inte mycket liv kvar då? Sluta nu. Inte roligt. Det är inte roligt längre. Where did you go, mother trucker? Det är inte roligt om du ska hålla på och skjuta så mycket. Jag är inte kvar i alla fall, kan jag säga. Nej, det är tydligt. Jag har nästan inget liv. Jag måste hitta liv, Figgen. På riktigt alltså, jag har inget liv. Nej, du ska inte spela Fortnite hela dagarna så ja, men kom igen, vad händer där, Joe? Kan jag inte bara hitta lite liv? Jag har 14 i HP här, kan jag säga. Det säger du? Ja. I have 14 HP, you know? 14? 14 HP. HP, yes. Jag skulle kunna tänka mig hitta en chugg nu, precis som du gjorde. Mm. Det är ganska mysigt att få en chugg ibland. Åh ja. En chugg. The question is... vad händer med min röst? Where is Whip It? Whip It? Ja. Det är jag. Nej, du. Där faktiskt. Sad but true. Ser du mig? Sad but true. Nej, det är jag faktiskt inte. Jag håller på med annat. Bra. För jag hittade precis det jag ville ha. Typ. Typ ish. Typ ish. Jag kan ju tänka mig på ett ungefär vart du kan vara. Alltså? Ja. Vart då? I Paradise. Du är så rolig. Ja. Hudson. Ja. Nej. Vad händer nu? Oh! Trodde det där var ditt huvud faktiskt, det var det inte. Här står jag. Ja, jag vet.
I know. Du kan inte ens träffa en laggård inifrån, Vippi. Jävlar. Det kunde du visst. Talas. Jag gjorde samma misstag igen. Dåligt. Ja, den är lite udda den här. Oh. Jag gillar ju den. Jag gillar ju att lobba saker. Ja, du gillar ju att spamma saker, det vet jag ju. Jag gillar inte den här riktigt. Den är så konstig. Ha! Nej. Vänta nu. Vad gör du? Jag försöker att bygga på ett ställe som är lite konstigt. Kan inte du bara komma hit istället? Ja, men jag är ju precis vid det, Bosse. Nej. Jo. Är du ju inte. Det är jag ju. 2 meter ifrån dig, nästan. Nu ljög jag. Jaha, du menar så. Jag kommer upp till dig istället. Ja, då kommer upp. Men då kommer upp! Det var ett hål. Det var inte meningen. Aj, din kula! Vart är du? Jag kommer upp till dig istället! Han har ingen koll på vart du är över med ditt äckel. Äckelbarn! Fan, tog han vägen nu då? Skit i det här så lever jag längre. Sula. Du har så roligt nu, va? Jag har lika roligt som du. Nej, det har du inte. Nej. Det har du inte! Vart tog du vägen, lille vän? Fort jag får reda på vart du är, din lilla äckel, då jävlar. Då ska du få smaka på en kaka. Ja, det ska du få. Är du under mig? Jag har inte en jävla aning just nu, känner jag. It's a bit annoying. Ja. Jag hör ju, men jag ser ju inte. Åh, sol. Solaplexus. <Semester. laughs> Solsemester i Paradise. Kan man tycka är trevligt. Och det är en boxing med Chris Whip. Nej. Men då den landar mitt ja. I stan. Jag höll på att skjuta in i väggen. Diggen, du har inte fått en enda kill. Nej, men det är så du brukar vara ett tag. Och sen så rullar du på. En. Kanske. Det är, jag snackade med Dunder Adrian om det här. När folk säger så här, varför spelar du Fortnite? Du är så dålig. Ja, men det är så här. Spela inte Fortnite, då kommer jag inte bli bättre. Nej. Är det sant? Men å andra sidan så spelar ju inte du Fortnite heller. Det vet du. Vad sa du? Det vet inte du. Jo, jag har dig på friendslist, så jag ser faktiskt hur ofta du spelar. Lagom. Spelar ju vuxenspel. Oj! Jävla röta du har. Ja, det har jag faktiskt. Att jag hoppade ner där samtidigt. Aj. Aj. Sula. Hur mycket raketer har du egentligen? Lagom. Det säger du. Ja. Nu har du lite ont i alla fall. Ja. Lite. Inte så mycket. Det har varit värre. Jag har ju varit okay. Död. Men jag ser... Det är inte så roligt, va? Då tänker du, vad hände där? Jag hade 2 i HP och jag hade 2 sekunder, jag hade 2 sekunder kvar på den healen. Hade du bara skjutit med rifle? Ja, så hade jag dött istället. Vart är du ens? Skit där då. Ja,
mannen. Jag vet inte ens att du är. Nej, det är den känslan jag hade nyss. Jaha, du har silenced. Hur? Jag här är pottarna själv precis. Ofta den gick igenom min byggnad! Much pain, great hurt. Ja, du kan inte ha mycket kvar nu. 10, 20. 8. Oj, den missade. Nej, den missade du. Jag missade rätt rejält då faktiskt. Ja, det gör man. Jag missade så mycket skott där så det gör ont i min lilla kropp. Har de nerfat avsågat eller? Nej, avsågat aldrig varit bra. Jo, men på close. Ja, close. Jag borde ha mer än 30 när jag träffade där. Nej, du var alldeles för långt bort. Du är för långt bort. Ja. Så är det ju. Nej, men saga Lemio. Du är en saga för mig. För god för att vara sann. Och det sitter så många kids här ute som undrar, vad är det de sjunger? Ja. Faktiskt en av mina favoritsketcher i Nile City. Vadå? Nej, de har en cocker spaniel som har en gitarr runt halsen. Och så är den låten, that's it. Jag tycker det är skitkul. Ja. En sån är jag. Unboxing med Chris Vip! Men det här är ju så sinnessjukt när man inte träffar. Stå still och skjuta! Käften. Siktar du på lådan? På real? Du är sån svin. Du är sån svin! Hörra! Jag siktade faktiskt. Jag siktade på dig för att du ska gå och hämta min låda som jag var på väg till. Du ska bara ha. Ja, jag den ska jag. Den här lådan. Den ska jag ha. Schweine var det. Die Schweine. Die Schweine. Det ligger en minigan här. Du kan ta den. Nej, jag ser. Hej! Du är så riftig, du. Fan också. Den var inte laddad. Hata när det händer. Oh. Den var inte heller laddad. Ischli pischlo. Ischli pischlo. Nej. Hörru, Ischli. Akta så du inte sticker ut ögat på någon med den där. Wow, jag vet inte ens vad det... Nu tappar jag bort dig! Wow, ditt sul! Det var lite roligt, var det inte det? Nej, det var det faktiskt inte. Okej. Okay. Hör du mig skratta? Egentligen inte. Nej, det gör du inte. Förlåt. Nej, det är för sent. Du har gjort bort dig. Du har gjort bort dig. Jag tyckte det var lite sköjsigt i alla fall. Lite sköjsigt. Du är sköjsigt. En sköjsigt. Nu får jag den på hjärnan. Det var inte igår om vi säger så. Det var lite oväntat. Tycker att det finns lite dåligt med healing, eller? Det tycker du. Inte för att jag behöver healing, men... hur många kills hade du fått då, sa du? Noll. Ja, oh, shit, man. Du kör sista killen nu! Vill du köra sista killen? Okej. Okay. Ta reda på det och trycka till ett skott i pannloven på det. Det låter sjukt skrämmande faktiskt. En AK. En AK. It came from the grassy knoll, så att säga.
det var så jävla genomskinligt. Det var så genomskinligt. Jag tänkte, nu kommer han öppna upp ett fönster. Ja, det gjorde du. Ja, det var bra faktiskt. Upsi. Jag hörde hoppa fel. Det är som en jävla trasstock här. Aj. Du kan hoppa upp igen och landa det, va? Ja, ah, jo. Så, men du landar, så att du landar åt andra hållet. Eller bara hoppa av och flyga därifrån, typ. Men det var inte lika roligt. Nej. Nej, jag förstår det. I understand that. Fan också, figgen! Vadå då? Jag är nästan nedriven nu. Varför kastar du ut massa såna här saker överallt? Det är för det är roligt. Roligt, risigt. Du har skatt och kul. Snacka om att misshandla det där citatet så jävla hårt. Ja, faktiskt. Ja. Where are you, man? I hear you, but I don't see you. I hear you. But I don't see you. Up! Up! Huh? Var fan är du någonstans? Skit i det här, du. Jag vet vad jag är, det räcker så. Vad gör du? Jag håller på att hålla på. Där är du. Sula. Ja. Schwein. Schweinen. Hej, hej. Play that funky music, white boy. Play that funky music. Zero sound. My man. What? Nej, jag såg det inte. Vad är du? Du hörde mig inte för att du slängde ut en jävla baslåda. Sista killen kommer du få lätt. Alltså? Ja, jag det är inte där du. Jag har bara 12 HP. Jag har bort mig mer än så, sir. Yes, but 12, my man. Vad hittar du först också? Det var där. Okej. Jag är tillfredsställd men ändå inte på något sätt. Ah, ja, du fick ju en kille i alla fall. Ja, det var ju alltid något. Sista killen vinner! Nej, det. Den har vi nog aldrig sagt riktigt, tror jag. Du brukar säga det. Nej, inte sista killen vinner. Jo, det har du sagt faktiskt. Inte idag kanske, men du har sagt det tidigare. Kanske eventuellt en gång någonsin. Okej. Okay. Oj, oj. Sista killen vinner. Nej, men det var min var ju sista killen. Så att, försök inte. Jag vann idag. Då folk! Glöm inte att ta upp för fingret vinst! Glöm en fet kommentar, en liten tumme upp och en stor... något annat, jag vet inte. Gott folk! Vi ses imorgon. Ha det bra! Hej! Hej! Fan vad nära då. Ja, det var nära. Hej då! Hej då!